Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ett fullt face av Essence. Och för er som inte vet vad Essence är, så är Essence ett jättebilligt märke där produkterna kostar mellan 10 och... jag tror att det dyraste jag hittade på Lyko var 85 kronor. Och det har precis kommit till Sverige. Essence finns i stora delar av Europa, hela USA, Asien finns det. Det är ett väldigt vanligt märke. Och jag har testat väldigt mycket från Essence eftersom vi har tillbringat mycket tid i min familj, eller Fredriks familj snarare, familjehus i Spanien och sådär. Så har jag köpt en hel del tidigare och testat en hel del. Men idag hade jag tänkt att vi skulle göra ett fullt face nu då när jag kommer till Sverige. Och det jag har köpt detta är på Lyko. Och den här är inte på något sätt sponsrad. Men alla länkar här nere kommer vara reklamlänkar som ni gärna får handla av för att stötta kanalen. Något som vi ska testa är bland annat en ögonskuggspalett som ser ut, nu ska vi se om vi kan öppna den här, som ser ut så här. Den här heter Good Day Sydney, det var den som fanns kvar när jag var inne på sidan. Concealern här är så taggad på, lite brungel, läppstift, highlighter, ögonbrynsset, foundation, highlighter. Jag kommer gå igenom alla dessa saker givetvis när vi kommer till de olika stegen. Men någonting annat som är speciellt för den här kanalen är, eller den här videon är att jag råkade, så jävla dum, beställa hem två utav den här ögonskuggspaletten. Och det betyder ju givetvis att en utav er ska få den här. Så enda kravet för att få chansen att vinna den här är helt enkelt att ni kommenterar någonting här nere, någonting som har med videon att göra eller Essence överlag. Så har ni helt enkelt chansen att vinna den här. Och jag kommer bara välja en och skicka hem den här till er om några dagar kanske. Så kommentera jättegärna här nere så har ni en chans att vinna. Ni får gärna kommentera ändå, och vill ni inte vinna så får ni helt enkelt tacka nej när jag väljer en vinnare. Men nu kör vi igång tycker jag. Och jag börjar med att zooma in lite och sen hoppar vi. Jag har ingen primer idag, mest för att Essence hade inga kvar i lager när jag beställde. Men jag tänkte att vi skulle börja lägga den här på alla mina högpunkter i ansiktet, och det lägger jag under foundationen. Och det här är deras Insta Perfect Liquid Highlighter. Och det här är för en Gold Addiction. Essence har inte superbra färgval på sina grejer, det kan man helt klart säga. Men jag vet också att de börjar att bli bättre. Så jag börjar helt enkelt att applicera den här. Okej, väldigt väldigt fint glow, känns väldigt lite på huden, mycket kvar på handen, känns väldigt vattnig och den har liksom direkt sjunkit in, där ser ni då innan och där när jag har applicerat den, så det är stor skillnad tycker jag, verkligen. Eftersom det kändes så himla lätt så applicerar jag faktiskt den här på större delen av mitt ansikte, för att jag tror inte att den här kommer att lägga sig jobbigt under foundation eller så, för den är så himla vattnig liksom. Första intrycket på den här Insta Perfect är verkligen... wow, den är jätte... alltså den känns inte alls på ansiktet, alltså det känns inte som att jag har någonting på den. Jag har fått ett jättefint glow. Alltså den här hade jag kunnat ha utan foundation, bara gått ut så här. Eller typ på kroppen eller så, den här gillade jag jättemycket. Plus att eftersom den är så vattnig eller så, så hade jag lätt kunnat blanda i den här i foundation som kanske är lite för tjocka, med lite för mycket täckning och sådär. Men jag gillade den här supermycket, jag tycker att den var jättebra. Sedan så är det Essence Insta Perfect Liquid Makeup Strong Matte Effect Waterproof Buildable Coverage. Och den här fanns inte alls i många färger, men jag tog den ljusaste och det är 10 Cool Porcelain. En sån här rinnig foundation måste ni alltid skaka innan ni använder. Jag gillar ju att applicera med svamp, så det är det jag gör. Och det här är Kix Beautys skönhetssvamp. Det här är Kix Beautys blöta svamp. Okej, alltså den ser för ljus ut, men jag tror inte att det är det som är fallet, utan det är snarare att den är alldeles för rosa för mig. Alltså den är, jag vet inte riktigt hur jag ska jämföra bra, men den är alldeles för rosa för mig. Men jag är jätteimponerad, den känns typ inte på huden, den har lätt medium täckning. Någonting som jag dock stör mig på, att den luktar väldigt, väldigt mycket utav ros eller parfym liksom. Men den ser ut att sitta jättefint på ansiktet. Jag ska lägga den överallt och sen ska vi kolla lite hur den ser ut. Det ser så roligt ut för det är så himla... det ser så himla blekt ut, men jag tycker verkligen inte att det är problemet. Alltså det är som sagt att den har helt fel underton. Och jag tar faktiskt inte åt mig direkt av det, för att det stod inga beskrivningar. Det var så 10, 20, 30 typ. Det var allt som stod. Det stod ingenting om de var varma eller kalla eller sådär. Men om jag bara tittar på själva finish och hur den liksom ser ut på huden då. Okej, jag har absolut lite åsikter. Den har redan lagt sig i linjer här som jag inte ens visste att jag hade. Det var inte så bra. Den ser ganska torr ut.
Den har separerat, nej jag vet fan alltså. Den här tror jag att ni kan skippa. Om jag ska vara ärlig så tror jag att ni kan skippa foundationen. Den känns inte speciellt bra. Vi går vidare direkt till concealer. Och det här är alltså Essence Camouflage Matte Concealer Waterproof Tattoo Covering. Och det här är för en light rose. Så den här borde ju då, återigen, det stod ingen beskrivning på undertonen, utan bara hur ljus den var, liksom 10. Men den här ser ljus ut, så vi får väl se om den är ljus nog helt enkelt för foundationen. Den här concealerfärgen var bättre. Jag hade önskat att min foundation var i den här färgen, kan jag säga. Jag kanske kan dra ut den här lite i ansiktet så att det ser lite bättre ut. Vi ska se hur den känns. Okej, så jag har bara lagt dit den nu då, inte satt ner den på något sätt. Jag gillar concealern mycket, och då menar jag mycket mer än foundationen. Färgen var också bättre på den. Den kommer inte täcka tatueringar, så mycket kan vi säga. Det är ingen touch shape till dupe i teckning liksom. Men teckningen är fin, den applicerade fint, den torkar inte ner för snabbt. Den har lagt sig i mina fina linjer, men det är ju för att jag har rört mig. Concealern, inte dum alls alltså. Jag tyckte mycket bättre om concealern än vad jag tyckte om basen eller foundationen. Nästa steg är någonting då som jag är rätt säker på att jag testat innan, men jag har ingen aning om vad jag tyckte, och jag har inte kvar i min kollektion, så jag köpte ny. Och det här är Essence Matta Puder, och det här är också då transparent som ni ser. Och det är alltså All About Matte Fixing Compact Powder. Och ja, så här ser den ut. Och jag kommer helt enkelt att ta en puderpuff bara och sätta under mina ögon i min T-zon. Och så, inte på locken, för jag tänkte jag skulle lägga lite ögonskuggsprimer där så att vi kunde ge paletten en ärlig chans. Men yeah, let's go. Jag använder en Linda Hallberg svamp precis som vanligt. Jag trycker in ganska mycket puffen, och sen flyttar jag lite puffen så att det åker in i puffen liksom. Det ser i alla fall inte ut att vara något typ av white cast, alltså att det blir sådär vitt som flammar ut. Men det är ett, alltså det är ett talkbaserat puder, så man får nog testa sig fram lite. Men själva pudret i sig känns jättebra. Väldigt såhär smooth, väldigt finmalt, väldigt lätt att arbeta med. Och jag gillar som sagt att jobba med en puderpuff mer och mer. Jag tycker att det ger ett väldigt fint och så här flawless liksom så. Sedan då ska vi gå vidare med lite bronzer, och det är någonting som jag har pratat om 1000 gånger när jag pratar om Essence på min kanal, vilket jag har gjort mycket. Det här är den gamla förpackningen. Jag kände inte att det var någon mening att köpa den nya bara för att en ny förpackning, för att det är inget fel på den jag har. Det här är i alla fall Essence Sun Club, och mitt är nästan borta då. Men det här är ett matt bronzing powder i light, den finns också i ett litet mörkare variant. Och den här är en sån här bronzer som luktar, ni vet, låtsas kokos eller vad man ska säga. Och det här är en fantastiskt bra bronzer. Den här vet jag att många utav er skulle tycka om. Så vill jag ha en bra, lite billigare bronzer, go for this one. Lite billigare fast den är superbillig. Jag tar en borste ifrån Färg. Det här är 100. Nu matchar jag i alla fall lite bättre med min hudton. Som sagt, den är lite för rosa, den här undertonen på foundationen. Men nu tycker jag ändå så här, nu börjar det se så pass bra ut att jag kan gå ut så här liksom. Tycker ni inte det? Om ni undrar förresten vad det är för märke jag har här, så blandade jag mig med locktången igår. Så det gör ont, bara så ni vet. Nästa sak är också någonting som jag hade i min egen kollektion. Den här finns på hemsidan i massa olika färger, men jag behövde verkligen inte ett blush till, så jag tänkte prata om gammal goding som vi pratade om förut. Det här är Essence Matte Touch Blush, och jag har den här från Berry Me Up. Och det här är superpopulära rouge. Alltså de här rougen pratar folk om jämt och ständigt. De här i USA kostar typ $1, medan i Sverige kostade den inte många kronor alls, men väldigt lite. Jag tar samma borste, väldigt lite produkt, som ni ser är den väldigt, väldigt pigmenterad. Och sen lägger jag lite rouge. Nu har jag ju mycket mer liv i ansiktet, och ärligt talat, Essence är ett sånt här märke. Är det någonting de gör bra, så är det de här puderprodukterna till ansiktet. Alltså verkligen, det här är två produkter som jag hade valt framför många utav mina dyrare varianter vilken dag som helst alltså. Så grymt bra jobbat för lilla Essence.
Nästa steg är ju också att vi ska ha lite riktiga highlighter. Och här är jag lite skeptisk om någonting verkligen kommer funka nu, när framförallt min bas är så himla ljus. Men jag köpte i alla fall Essence Glow To Go Highlighter Palette, och den ser ut så här, och jag trodde att de här två skulle funka för mig. Men nu är jag lite skeptisk om jag ska vara ärlig. Men wow alltså. Jag swatchade dem lite fint för att det är väldigt många som brukar bry sig om highlighten. De ser verkligen så fantastiskt fina ut. Wow! Jag tar som vanligt min Linda Hallberg 306. Och sen tror jag att jag tar den här guldiga ljusaste, så ska vi se hur den performar. Och jag tar den bara, slår av lite. Oj, vad fin. Oh, alltså den blir inte, jag blandar upp den lite med nästa färg bara, se om vi kan få, om den är lite ljusare. Det är ju också så att ju ljusare en highlighter är, desto mer kommer den ju poppa. Med själva glowet. Oh yeah. Det är bara färgen liksom. Åh, oh, men gud, den här var jättefin. Jag får ett litet sen, när jag tittar rakt fram, så är det lite mörkare på kinderna. Och det är ju ett sånt där dark cast då. Som liksom blir om man har en för mörk highlighter. Men wow, vad fin. Kolla. Det här är alltså highlightade. Och highlightade. Oh yeah. Alltså wow, vilket fint glow. Den här, undrar om inte det här är det bästa hittills. Den här gillade jag, alltså som är nytt då, som jag inte har använt innan. Wow vad fin den här var. Jag gillade den här super mycket. Men eftersom inte Essence har en setting spray, just nu använder jag den här väldigt mycket. Det här är Linda Hallbergs Glow Mist. Det är ju absolut ingenting billigt. Men jag slappar bara på lite sånt och sen ska vi köra ögonbrynen. Ögonbrynsprodukten som jag har köpt är Essence Eyebrow Stylist Set. Och den kommer lite så här, och den liksom, ska vi se om ni har någon fokus, jag tror det. Den liksom, man tar bort den och sen drar man ut den. Och i det här lilla kittet då, så är det en liten brynskugga. Och sen är det lite såna här stenciler. Och de här stencilerna kommer inte jag använda. Men det är lite såna här olika om man känner att man vill ha lite hjälp för att hitta sin form. Så det är absolut inte dåligt på något sätt. Den här var också väldigt, väldigt billig. Och den enda brynprodukten som fanns i lager när jag beställde. Och vad jag vet så har jag inte testat någon brynprodukt ifrån Essence förutom då deras Make Me Brow, som är dupp på Gimme Brow. Men alltså det här, så här ser alltså pudret ut. Och jag ska ju också använda gel sen. Och jag kommer inte använda den här lilla penseln. Det kommer med en liten pensel så här. Men alltså, nej. Oj, nu råkade jag doppa den i. Det blir inget mer, utan jag kommer använda min vanliga snedskurna pensel, eller en snedskuren pensel. Och applicera ögonbrynsprodukt precis som jag brukar, men på mig, fast nu då med puder. Och det är en av mina favoritsätt att göra det. Och jag kommer använda framförallt den mörkare sidan i den hela. Så, nu har jag gjort mina bryn och jättepigmenterat puder. Det var inga svårt att använda det. Det var jättelätt och jag tycker som sagt att jag har ganska lättinfyllda bryn. Jag älskar att jobba med puder. När jag sminkar andra människor så använder jag nästan exklusivt bara puder. Nästan då, eftersom vissa bryntyper tycker jag kan behöva någonting annat. Men det här pudret har verkligen superfint. Något varmare än vad jag brukar ha. Och kanske något ljusare. Men jag tycker faktiskt att det ser riktigt bra ut. Jag har ganska mycket utväxt egentligen. Men jag har sprayat med sån här, ni vet, root spray. För det såg inte klokt ut när jag satte på det på det här sättet. Och jag tror att det här hade passat ganska bra nu när jag har lite utväxt, för att det är ju inte lika kolsvart mitt hår då längre. Men jag tyckte det var ett jättefint puder. Det rekommenderar jag verkligen om man gillar att använda brynprodukter i, alltså, eller brynprodukter. Om man gillar att använda puderprodukter i brynen. Dock lite minus på själva förpackningen. Alltså jag tror man blir lite så här tokig av att så, alltså den är ju ganska smidig och om man använder de här stencilerna kanske, men den är ju ganska så här inte så praktisk eller så. Men i och för sig, om man sminkar sig varje dag vid samma ställe, så kanske man kan lägga bara, alltså själva de här små, vad ska man säga, den lilla brickan liksom på bordet eller så, jag vet inte, men jag tycker ändå att mina bryn blev fina. För att avsluta brynen så har jag också en bryngelé och det är en gelmascara, Style and Comb, ska vi se här. Och det är bara liksom en bryngelé, genomskinlig och ja. Det är väldigt svårt att säga någonting tycker jag om en bryngelé på första försöket, för att den måste typ sitta och sådär. Jag har ganska busiga bryn, idag har jag nu då klippt dem så att nu är de inte så busiga. Men de brukar ha en tendens att flytta sig under dagen så att mina bryn ser lite... lite crazy ut. Men det får jag helt enkelt återkomma till. Jag letar alltid efter en bra bryngel, både till mig själv och till mitt kit. För att
Brynjelen är inte alltid så billiga. Och min favorit är ju då från Anastasia Beverly Hills bland annat, har en jättebra. Men jag bara vill ha en brow gel, inte med fiber eller färg eller så. Och det är inte alltid så lätt att hitta en bra och billig. Men den här var ju onekligen super super billig. Glöm inte bort att alla produkter är länkade ner i beskrivningen givetvis. Men nu ska vi hoppa in på det som jag i alla fall har väntat på mest, och det är ögonskugga. Så här kommer prima locken lite, och det gör jag med min P. Louise Base precis som vanligt. Och sen går vi in i ögonskuggan, som ni också då har chansen att vinna en egen. Vet ni vad jag gör? Jag använder den här istället. Det här är Revolutions Cut Crease Canvas. Och jag kom på att jag håller på att testa den här i alla mina ögonlux den här veckan. Alltså ni vet inte vilken vecka det här är som jag spelar in det här, men och nu har jag kommit på att jag ska använda den här lite mer för att verkligen göra en ordentlig utvärdering. Så den har jag tagit på och jag tycker om den super super mycket. Alltså den är väldigt likvärdig P. Louise. Men nu ska vi gå in direkt och leka med Good Day Sydney. Så här ser alltså paletten ut, och om ni inte hängde med i början där då så har ni chansen att vinna en egen sån här. Så jag hoppas att den är bra nu så att ni vill vinna en. Men den här kostar då alltså väldigt väldigt lite pengar, allt är såklart länkat där nere. Och den ser väldigt fin ut, den har 1, 2, 3, 4, är de där skimriga? 5, 6 då skimriga och 3 matta. Så vi får väl se lite vad det är. Jag kommer börja med att jobba med de här två bruna här uppe, den ljusare först och den mörkare sen. Så jag börjar med att ta en stor fluffig borste och den här ljusare bruna då. Ooh, fin brun färg. Första lite ljusare matta bruna, jättefin, bländade jättefint. Väldigt pigmenterad, gick fint över basen, den är inte fläckig. Den är inte flammig. Superfin verkligen. Jag går direkt in med den mörkare bruna då. Samma borste, samma sätt. Lite lite längre ner bara så att jag får en liten djuphet i det hela. Oj vad pigmenterad den var. När jag har blandat in de här bruna som ni ser bara i min, det är något jävla hårstrå här, det är väl antagligen min hunds hårstrå. Men när jag har blandat in de här två bruna då, jag ser inte klok ut. Jag kommer också lägga de två bruna under ögat sen. Så kommer jag att ta den här rätt bronsiga färgen och lägga över hela mitt lock och göra som ett litet brunt smoker kan man väl säga. Och jag kommer börja med mitt finger. Ooh, mycket mer kopprig när man väl liksom fick det på fingret än brun, men jättefin. Alltså ser ni, jättefin. Sedan går jag bara lite över kanten med samma fluffiga borste som jag använt förut. Den metalliska skuggan, eller den skimriga, eller vad man nu vill kalla den, är väldigt fin. Den bländar bort ganska lätt om du går med en pensel, så jag skulle rekommendera att packa på ordentligt och bara blända lite försiktigt i kanterna. Men väldigt, väldigt fin färg. Lite fallout, ingen katastrof, men lite så att det ramlar ner ändå. Jag tänker också att vi tar en liten pensel och lägger lite utav den här ljusaste skimriga i mitt inner corner och under brynbenet. Alltså för den här prislappen så är det sjukt bra. Jag har ju testat mycket billigt min kanal. Teknik, W7, Glam of Sweden, massa sådär. Och de brukar oftast vara helt okej. Men jag måste säga att det här är en av de bättre ögonskuggorna. Vi pratar bara ögonskugga nu. Verkligen. Så jag är jätte imponerad utav konstellationen. Och det är klart att jag hade velat använda de här gröna, blåa. Det kommer jag också göra. Men jag ville ge något lite mer wearable. Men jag gör båda ögonen likadant. Jag lägger lite utav det bruna under. Sätter på ett par fransar. Och sen kan vi prata lite till. Så, nu har jag satt på mig ett par lösfransar. Och för er som undrar så är det Liahanna Cosmetics har precis släppt nya styler. Så det här är första gången jag använder den här. Och det är istället Alice. Och de är så söta. Jag känner mig så himla så här. Jag vet inte varför, men de är så sockersöta typ. Alltså jag känner mig typ som en docka. Så himla fina. Och jag har en kod med Liahanna Cosmetics från och med nu som är MargaretaGräs15. Jag tjänar inga pengar på koden, men om det är så att ni vill köpa några från dem så kika på det. Och de här nya i silk, de kostar typ 89 tror jag. Så himla bra. De här var jättefina. Nu, jag fick hem två par och nu har jag testat dem och de här var verkligen top notch. Men nu har vi klart ögonen och jag gillade verkligen den här looken. Det är liksom enkelt men ganska sexigt typ. Jag tycker verkligen om den här. Paletten var superfin, jättelätt att använda. Den fick bästa poängen, högsta poängen. Vi börjar ju bli klara, men inte riktigt än. För som ni ser så är mina crusty ass lips, de är, det är inte mycket som händer där. Men jag har köpt ett läppstift och jag har inte testat något läppstift tror jag från Essence. I alla fall inte vad jag kan minnas. Och det här är i alla fall Essence
Color Up Shine On i 04. Och den här såg inte så här brun ut på hemsidan. Men det var därför jag valde ögonskuggan som jag gjorde. För att jag tänkte att det här kunde passa bra. Så jag tror att det här är ett lite mer lystdrivande läppstift. Jag hoppas det. Because I love it. Så får vi se. Det här kostade 30 spänn om jag inte missminner mig. Så jävla bra pris. Aha. Okej, det var väldigt... Vad gott det var. Det var väldigt brunt. Och väldigt sheer. Så det var en väldigt fin färg. Men den är väldigt kall. Jag som nu då är både blek... Och ha svart hår, svarta kläder. Jag behöver nog ha typ något lite varmare på läpparna eller så. För att inte de ska försvinna. Men formulan är jätteskön. Det känns typ som att ha ett läppsyl på läpparna. Så det tycker jag om i alla fall. Men det får sitta där så länge i alla fall. Så får vi se. Men var det allting eller? Jag tror det. Det var allting som jag hade att testa idag. Jag sovade ute lite och så pratade vi lite om grejerna. Okej, så så här blev alltså min finish look. Jag måste säga att jag tycker typ basen ser fortfarande lite konstig ut, men det ser inte kaos ut. Jag hade kunnat gå ut så här, alltså så, eller jag kommer gå ut så här snart, men färgen är liksom inte perfekt om man jämför liksom med min underton liksom. Men det får vi komma över. Jag gillade överlag verkligen sminket idag. Jag ser här nu att jag har fått ganska mycket fallout här i mitt inner corner, men det får vara där just nu. Jag tar bort det efter videon är slut. Det bästa av allting tycker jag är ögonbrynsprodukten, concealern och ögonskuggan. Ögonskuggan alltså, ögonbrynsprodukterna förresten, jättekanon. Och concealern tror jag. Concealern ser jag fram emot att testa mer med mina vanliga produkter om man säger. Super super taggad. Men highlighten är också fin, bronzet och rouget hade ju sin innan, superfina. Så. Jag har egentligen, alltså det enda som jag hade någonting emot var egentligen foundationen. Alltså den här är också jättefin highlighten. Alltså sakerna är fina, det är inget fel på dem, de är extremt billiga. Snacka om budgetköp liksom. Men några är lite bättre än andra. Har ni minsta frågor om något av produkterna, säg till här nere. Om ni undrar priser och allt sådär så har jag länkat här nere. Det är reklamlänkar, jag tjänar några kronor varje gång ni handlar, inte när ni klickar. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Som sagt, det finns på Lyko. Jag vet inte om det är andra sidan som kommer få in det snart. I så fall så kommer jag uppdatera er. Vad tycker ni? Är det någonting som ni tycker var extra fint? Och som sagt, kommentera nu inte på att basfärgen är fel. För det kan inte jag hjälpa dig åt. Och, by the ways, glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill vinna den andra Good Day Sydney. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en jättebra dag. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!